Ja, Fille, vad är det som ska hända nu? Working 9 to 5. Okej, idag så ska vi in till Tokyo. Ja. Och i Tokyo Vi är redan i Tokyo. Okej, inte i centrum. Vi ska försöka ta oss till Tokyo Station. Och där inne, vi har tre viktiga grejer att göra idag. Första, det är att kolla på saker. Ja. Det andra är att försöka införskaffa oss en klump. Eftersom jag glömde, ja, man skulle kunna säga att jag glömde en viktig komponent i Nya Zeeland. Så att vi måste införskaffa oss en ny sån komponent. Och sedan den tredje saken, ja, det var kul. Tycker du inte det känns lite viktigt att köpa en tågbiljett och lyckas ta sig in till centrum också? Jo, ja, men det är fyran. Och sen femman, ja. Det är... Ja, kanske kolla ifall man kan hitta något coolt att köpa, kanske. Ja, äta något gott. Kanske. Äta något gott, det är självklart. Vi måste äta någonting, annars dör vi ju. Och jag får lite fina filmer, kanske. Ja, men exakt. Ta lite fina kort, kanske. Ja, exakt. Och... Vi är ju trots allt influencers. Just det. Och mer än så tror jag att vi har planerat. Kanske tänk så kan vi lyckas gå hela vägen till världens största övergångsställe. Oj, det vore coolt. Det vore coolt. Titta här. Här står de här. Just, vi har en bild också. Från ett av våra största fans. Det är vi i Mount Everest. Vi i Mount Everest. Ja. Det är dock vi i Nepal. Ja, det där är ju en väldigt bra recreation av en riktig bild som finns. Ja. Finns den där? Oj, den ser jag inte. Den finns där. Jag ser inte. Ah, nu ser jag. Ja, nu ser du. Men nu ska jag ta bort den. Okej. Jag ser den fortfarande. Nu försvann den. Okej. Det laggar lite. Ja, för bilden finns ju egentligen hemma i Sverige. Ja, så det är lite. Men det tar ju lång tid att få hit den. Jag har inte riktigt den timingen. Nej. Men testa en gång till då. Okej. Ja, nu ska bilden komma. Det var lite tidigare till och med. En gång till då, tredje gången. Okej. Men nu ska bilden komma här. Den fick ditt ansikte just nu. Så, ja, snyggt nu. Så. Nu kommer vi kanske lite bilder från tåget, så heter det. Kanske. Hej då. Min mikrofon var i vägen för en gång till. Okej, hej då. Okej, vi har lyckats ta oss på ett tåg. Vi vet inte riktigt var vi är på väg någonstans. Jag vet inte om jag hörs eller. Man får inte prata högt på tågen. Så där, det finns massa så här vett och etikett som är sådär. Så ja, jag vågar inte säga mer. Vi kanske kommer fram, vi vet inte. Vi åker någonstans nu i alla fall. Han frågade ifall vi höll på med YouTube, tror jag. Ska alla kolla på oss i stora köket? Då tror vi värsta kändisar, Fille. Thank you. Ska vi gå och sätta oss? Det var lite speciellt. Det hjälper att han stod kvar. Det är samma. Vi lägger ner en stora kamera för att vara respektfull. Eller hur? Och sen bara, den här kom in i köket och filmade. När vi kom in, han var YouTuber. YouTuber? Jag bara, ja. Thank you. Thank you. Trevligt. Oj. 4 av 5. Det var jättegott. Hej! Stort övergångsställe. Oj, stort övergångsställe. Nu går vi helt snett övergångsställe. Snett ställe. Här är den här saken. Men här är en port, det är inte den kända porten. Nej. Det här känns som en stor marknad. Ja, det är super. Som är igång hela tiden. Vill du inte gå igenom porten? Jo, det vill jag faktiskt. Och jävlar, ser du trafik, Fille? Där är den stora porten. Åh, kändisporten. Kändisporten, den framme. Jävlar. Vilken shoppinggata! Vilken jävla shoppinggata, shit! Okej, nu lägger jag av mig. Nu slutar jag filma på Instagram, är töntigt. Det här är då en väldigt känd lång gata. Ja. En shoppinggata. Fan vad trevligt var det faktiskt. Det luktar. Det var ju tur att vi åt mycket lunch nu. För jag, annars hade jag varit väldigt, väldigt... Oj, man kan provsmaka. Var det gott? Vad smakar det? Jag vågar inte filma honom. Nej. Det var som en blandning mellan popcorn och bacon snack faktiskt. Var det gott? Ja, det var det.
Det var jävligt gott faktiskt. Åh! Oh! Samlor, eller macka är bra. Ge mig en tusenlapp. Oj, han ska gå behind. Han fick gå till en specialgata nu, Ruben. För att köpa en japansk semla. Ja, vad tycker ni egentligen om det här? Är det något kul att titta på? Ruben bugar, nu ser han glad ut och nu kommer han. Jag fick gå in i en annan affär liksom. Ja, jag såg det. Det var en passage. Man kunde välja med whipped cream eller utan whipped cream. Shit. Så jag kan, ja just. Vi har uppenbarligen testat svensk semla och så testade vi även nyzeeländsk semla. Den var ok, men den var inte så god. Här har vi då en mellanpan. Den kostar 40 kronor köpte den igår. En whipped melon. En whipped mellanpan. Det är alltså en japansk semla det här. Den har mycket knaprig, tror jag. Hur känns det då? Vi får prova vad han känner. Hur känns det? Det är nära, tror jag kan komma. Ganska nära. Snygg. Nej, men det var... Åh, oh, jävlar! Det var jävligt sött. Jag tycker, även om jag är konstig, men när det är väldigt sött, då tycker jag att det smakar jordgubb lite. Okej. Okay. Så det smakar nästan ett jordgubb också för att det var så himla sött. Men det var gott var det, nästan tilltugga. Ja. Oj, vi får tre kompisar nu. Ja, fåglarna flockas runt och väntar på att vi ska slänga lite käk åt dem. Så det är väl, tänkt, ja. En söt macka med ett hårt yttre skal. Ja. Det var ett väldigt mjukt inre. Det var gott var det. En japansk semla, first try, som man säger. Mellanpan som heter också. Nej. De kallar det för japansk semla här också. Alltså? Mm. Ja, vänta lite. Jag tycker det smakar lite vinerbröd, tror jag. Just det, så heter det. Jag försökte leta så att det var någonting jag letade efter. Det här var väl ganska trevligt ändå. Ja, det var det. Mm. Vad gör den för betyg då? 3,5 av 5. Mm. Det tror jag också. Oj, de kramas, de kramas. Hur de kramas? De slåss ju för fan. Oj, jävlar. Jävlar vad de håller på. Ah! Jag tror vi måste fly, Pilla. Oj, tempel. Här är templet. Här är lite mer så. Eller? Här är mäktigt och gott. Det där är fint. Ja. Förstår du något någon säger? Jag förstår arigato gozaimasu på det. Här. Förstår du inget mer? Jag förstår... Nej. Titta nu. Titta nu. Boom, boom. Yeah! Kolla, stor lampa. Där är stora lampan. Här är en till stor port. Den är jätte... Vad finns det? Där får man gå in, va? Kolla här. Jag alltså, antar det. Så... Titta här liksom. Det här är mäktigt. Jävlar. Vad fan, det är så kul och väder. Ja, det är galet bra väder idag. Okej. Okay. Här finns det något... Kolla, de fläktar. Det är varmt från den där. Ja, det är någon sagt. Det är någon rökelse. Det luktar rök. Ska jag fläkta mig själv? Inte. Det luktar bara som en vanlig eld. Ja. Det är sånt soltecken på. Eller vad heter det? Ett soltecken. Eller vad heter det? Sånt som han där... Du ska se... Ja. Jaha. Du ska se... Hej nu. De lär oss, vi är efter. Det är dumma turister. Arigato. De lär oss. Fan vad snälla. Alla är så jättesnälla. Så bara, ej, alltså, du ska göra så här så är det typ något bra antagligen. Ja. Ska man önska sig något? Liksom? Jag går fram och... Nej, bara se glad ut. Kör. Kör då. Ska jag också önska mig någonting? Tänk så är det inte ens en önskebrunn. Jag tror inte, jag tror bara det är en bebrunn. Ja, men jag ber då. Man kan ändå önska sig någonting från gudarna, eller? Ja. Eller från högre matte. Ja, så ska man göra. Så här vågar jag filma. Ja. Man får egentligen inte filma här inne, så det är därför vi filmar så här, så låtsas man inte kort. Ligger och sover nästan. Filmen sover. Lite läskigt.
Han är jättemjuk. Ångrar du hans fjärde? Nej, jag lät den falla. Vad tittar du under? Man får en dricka. Jag tittar på de här drickorna. Och ser olika drickor. Jag vill ju ha en sån här. Det känns mer kul än en sån där. Det kommer in. Jo. Smart. Fan, det var kaffe typ. Shit. Har det inte gått? Nej. Här står du iced with chocolate. Iced cocoa with foam milk topping. Kolla, du kan se fan in i automaten. Oj. Vad de gör grejerna. Jävlar vad giriga. Han är inte ens gå och sätta sig när han ska ta en slurk. Den var god. Min var godare än din. Den var god, grabben. Pustar du till? Ja, vi har nu haft en hel dag här i centrala Tokyo och det har varit överallt förväntan. Vi har inte sett så många såna här smala, coola gator så som vi har precis där vi bor. Så det får vi kolla upp lite mer om när vi är här någon mer gång. Men det har varit väldigt trevligt, många fina tempel och sånt. Och jag vet inte avsluta med att jag ska smaka de här dumplingsarna. Gyazo som de heter. Det gör väl ett smak på då. Ja. Det var gott. Nej, men nu ska vi påbörja vår ungefär en timmes vandring tillbaka till Tokyo Station. Och sen ta tåget hem. Hej då! Vad ska hända idag? Idag ska vi till Shinjunko heter det va? Shinjunko? Shinjunko och kolla på lite gator och något tempel där också. Mm. Vi ska helt enkelt ta tunnelbanan, eller tåget, in till stan igen. Än en dag och se vad en annan del av staden har att erbjuda helt enkelt. Gå runt, äta lite mat, kolla på lite grejer, kanske köpa någonting. Ja. Filip, ska vi göra travelmontage nu eller ska vi bara klippa till när vi är där? Vad tycker du? Jag tycker vi ska kutta till vi är där. När vi är där? Ja. Okej, men ska du sätta till när vi ska kutta då? När du ska kutta? Ja. Vänta, ta det ut. Okej. Kutta. Ja, men då är vi då här i Shinjunku. Vi har åkt tåg, vi har gått och vi har även ätit lunch. Vi letar som sagt efter de här smågatorna och vi tror att de är lite litet bara, men vi tar fram kameran nu för vi har lyckats då komma till Shinjunku Minimuseum. Det här är då ett väldigt känt tempel som har ett namn. Men här finns datan också. Och där står något på japanska. Ja, men det är ett coolt tempel. Vi ska vandra vidare lite nu för det finns inte så mycket mer att se här än det templet. Ja, nu är det så att vi tror att vi lyckas ta oss in till Golden Guy. Och det är ju det som är de här coola gatorna. Eller vi tror det är det som är de coola gatorna. Och det är en gata. Det är en av dem. Det är en gata. Ja, det är en gata. Men det ska vara coolt. Eller det ska vara så här. Ja, det var ju affärer som stack sig tillbaka till 1950-talet som fortfarande höll igång. Ja, så det här byggdes upp precis efter kriget. Alltså. Ja, så byggdes det här området och upp vilket liksom. Vilket krig menar jag då när jag säger krig? Ja, det var ju inbördeskriget mellan Finland och Sverige. Just. Men oj, nu är det någon som ligger och sover. Det var obehagligt. Ja, han ser typ död ut. Ja. Ska man det? Golden Guy är liksom här inne. Det är in här. Det är här som är goda. Nu går vi på Gyllene Kaj. Nu kör vi. Eller så har vi kommit till första drogområdet. Ja. Det är trevligt också. Det är väldigt små ingångar som kollar. Ja, det är väldigt. Det här var en restaurang typ. Jag måste bara filma härifrån. Bara. Det är... Här är det så lite. Take more photos står det här. Och här står det. Ska man ta min bild då? Ja, kolla här står det. Kolla, Ken Sos bar. Ser ut smal den där. Är det, jävlar. Är det en bar ingång där? Ja, det är kolla, bara. Kolla här. Så här bredde jag jämfört med dörren. Jag är bredare än dörren. Här, lite grann. Det här var ju det som aldrig dog.
Vad säger du? Det här var ju stället som aldrig dog. Ja, det här känns... Det här var Tokyos mest aktiva nightlife, var det typ. Ja, det här är ju typ andra långgatan. Ja, men typ. Ja, men ni kommer från Göteborg då. Ja. Jag kör. Jävla. Oj, ja. Nej, fy fan vad du filmar in där. Åh, jävlar. Och det är fast fotsteg, det är fotsteg i cementen. Vad ställer det på andra sidan och vinkar där borta? Det är fotsteg i cementen alltså. Det är nice. Fanta typ raspberry, eller vad fan heter det? Hallon typ. Fanta hallon, vad fan tror du det smakar? Vi kan inte ha varsin. Och så tävlar vi vem som får den bästa drickan. Okej, okay, för jag vann ju den förra i Uggle-stället. Ja. Då vann jag ganska hårt. Real Gold. Nej, Dr. Pepper, det gillar inte. Det här är också kaffe. Vatten var det tråkigt. Cola Zero, det är tråkigt. Cola är jättetråkigt. Här är någon glassdricka grej. Det ska jag nog ta. Glassdricka grejen. Glassdricka grejen. Kan jag få en peng? Okej, okay, ni ska få first person. Vänta. Nu är det min point of view här. Bara så här tittar jag. Sen böjer jag mig ner och tar. Ja, nu ska Ruben ta en dricka. Okay. Så här ser min dricka då alltså ut. Fan, det var den jag tänkte ta. Melon soda står det. Ja. Med cream soda. Vad kan det här vara? Det ser ut som peach. Peach, den ska jag faktiskt ta. Så, nu fick han sin dricka den. Nu fick jag min dricka. Peach nektar, since 1964. Ja. Och så oj, det luktar gott. Oj, ja, den här var god. Den var bra. Den var det. Den var bra, ja. Alltså smakar bara alltså persikasaft. Det var väldigt gott faktiskt. Ja, jag har aldrig druckit persikasaft. Okej, men nej, inte heller, men så jag tänkte att det är så persikasaft smakar. Jag har det här melon cream soda. Så det är någon slags soda med melon och typ glass. Mm. Det smakar som melonglass, helt vill du smaka mindre så att vi kan jämföra så vi tror att vi kan få vilken okay. Du tycker är god som vi kan göra till den här var väldigt god. Ja. Nej, jag tycker den här var godare faktiskt. Oj, vad ratear du dem åt på det? 4 av 5, 3 av 5. Ja, den här var lite godare faktiskt. Det smakar verkligen glass typ. Eller ja. Alltså lite, det smakar som det som är här på glass. Ja. Och så lite sånt, och sen så lite melon. Ja, då har vi då tagit oss tillbaka till Golden Kai och ska nu vara här vid templet då. Vi är nu på väg upp för trapporna för att se templet och njuta av dess närvaro helt enkelt. Häng med! Det känns verkligen att det borde vara tyst när jag går här. Ja, heligt och viktigt och man ska vara respektfull. Och där kan man kasta iväg sina pengar igen. Mm. Ska du göra? Jag vet ju inte riktigt vad jag håller på med. Var det kul att dra i snöret? Det var lite läskigt faktiskt. Jag vet inte hur mycket jag hörs här, men nu händer något mycket speciellt. Ruben är alltså då inne i en affär och köper någonting som vi tror är en godsak. Vi är inte säkra på att det är en godsak eftersom det var bönor i. Jag vet inte, bönor är inte så godsakigt enligt mig. Men vi får helt enkelt se hur den smakar. Det är till och med spännande att se ifall Ruben ens kan beställa, ifall han lyckas beställa en sån här godsak. Ruben är ju godsaksbeställaren, så han borde ju klara det, men vi får se, helt enkelt. Nu kommer han, godsaksmannen.
bröd med bönpaste inuti. Så, då har vi då vandrat tillbaka nu till ett ställe i Golden Kai. Och vi har även köpt av de här. Det var såg väldigt fancy ut. Kommer en sån och sen så en sån. Det är då bröd med någon bönsak inuti. Så här ser det ut. Saker, det luktar gott. Det luktar lite som, det luktar bara som nybakat bröd fast smörigare typ. Där är då en bönkräm inuti. Och så några frön här på. Vad udda. Ja, vad ska man säga. Det var som en kanelbulle med bönor inuti. Ni vet, pågen de är gifflar. Och de är också sådana, det är så små bakelser som inuti är en kräm. Fanns. Brödet smakar som sånt. Fast istället för en fannkräm inuti så är det en bönkräm inuti. Men den var god. Det var faktiskt väldigt trevligt. Det var bättre kombination än vad man kan tro. Den här var god alltså, 4 av 5. Vill du smaka din nu? Vad heter det? Vad fan? Det smakar fan lite hallon. Hallon? Ja. Har vi samma kräm? Smakar lite av min. Nej, vi har inte samma kräm. Men det är olika krämen. Men smakar lite av min då? Men min smakar inte samma som din. Jag smakar bara min en gång. Okej. Okay. Oj, ja det smakar hallon, ja. Hallon, bönhallon. Ingen tyckte det var god alltså. Ja, den här tyckte jag var god alltså. Hallonbönan. Det var ju bra. Det var inte så här jättegott direkt, tyckte jag. 2, 5. Och nu ska vi väl kanske börja röra oss åt något annat håll. Hejdå. Hejdå. Ruben säger att han ska göra något coolt nu, så titta på det här. Gör det coolt då. Och jävlar vad långt du sprang. Jag sprang på vägen. Tror du det? Ska jag göra en till? Shit. 2 steg. Ja, visst var det coolt. Vi har bestämt oss för att vandra typ mot stationen. Tokyo-stationen som tar oss hemåt. Men vi skulle även se, vi tror att det ska finnas ett tempel där också. Som vi, eller i närheten, vi går en liten omväg hem. Så att vi kan se ett tempel. Shit. Ja, vi har nu tagit oss till det templet som vi tror är det templet vi ska ta oss till. Ja, det är, vi vet att det är. Då är det en vakt där. Men vi ser vad han, om han säger någonting. Men vi går tar oss igenom portarna nu. Nej, ja. Det känns läskigt. Ja, han tittar på din kamera jättemycket. Tänker att om någon vecka är det jättefin körsbärsblomning här framför. Ja. Tänker du? Fan, vad fint det är här då. Ja, tänker att oj, här kommer det vara fint om någon vecka. Jag tänkte. Det var ett väldigt stort område detta. Ja, och där är, kolla där, coolt guld. Oj. Okej, så man får inte ta bilder inne, antar jag. Ja, det är den mest heliga arean där inne då. Det här var den mest heliga. Ja, det var den mest heliga stället. Man skulle ha mycket respekt där inne. Ja. Så dit kan vi gå in själva när kameran är avstängd. Det är något uppträdande där. Det här var då våran, ja, andra vlogg från Tokyo i Japan. Vi har haft en väldigt trevlig vistelse. Sett väldigt mycket av centrala Tokyo. Där, jag vet inte om vi kommer in och in i centrala Tokyo igen. Men vi har i alla fall fått se väldigt mycket. Vi har fått väldigt mycket fina intryck. Och ja, allt har varit väldigt trevligt. Så vi tackar jättemycket för att ni har kollat ända hit. Om ni tyckte att detta har varit roligt så får ni gärna likea och kommentera och allt sånt. Och klicka på klockan och prenumerera. Men ja, från mig och Filip så säger vi hej då. Hej då.